Ja, nu så är det riktigt, riktigt kallt. Ungefär runt minus 30 grader. Och det känns verkligen alltså. Det är svårt att andas tycker jag. Och det känns, biter verkligen i kinderna. Och känns i kroppen trots att jag har massor med kläder på mig. Så känns det ändå. Är det några fler än du som är ute så här i kylan? Ja, det är inte så många faktiskt. Jag har ju varit runt här i samhället. Och även nu om man tittar sig omkring så det är inte många som är ute. Och de flesta är inne helt enkelt och tar hand om sitt hus och eldar mycket. Och de få som är ute som jag pratar med, de är ute och handlar bara eller köper tidningen eller så. Vad säger folk om det här vädret då? I Sveg är man ju ändå ganska van vid sträng kyla. Precis, det är precis det de säger. Men de är ändå inte vana med att det är så här kallt under en längre period. Det var det länge sedan det var. Och som sagt, de är oroliga för huset, för att strömmen ska gå och för att vattenledningarna ska frysa och så. Speciellt de som bor då lite ensligt.